Patricia Elias med nummer 3 också. Och Ellen Åström. Den här är det A3 som sätter full fart. Tar hand om bollen. Hon har varit riktigt stekhet får vi säga inledningsvis här. Och Degbjörn tar position. Ja, Tiffany Brown, en fantastiskt fin passning av Brown. Här får nu Moa Delbro chansen också. Och så Degbjörn där på returen. Hon har varit strålande här i returtagningen, Amma Degbjörn. Bra gjort av Patricia Elias. Låter bollen gå här. Tiffany Brown får god tid på sig att måtta in den där. Holly Mershon inne på planen nu. Och vi har nya poäng för A3. Holly Mershon höll på att kasta bort bollen, tog sig åt huvudet, men Tiffany Brown fixade upp den situationen och så kommer nya 3 poäng. Och här då, Holly Mershon. Ja då, det är en bra passning av Mershon och en öppen, ett öppet skott bjuder hon Hansson på. Att dra publik. 1487 åskådare i snitt. Och till slut så är den där inne, men det är Gustafsson som täcker bra. Och så kommer poängen i alla fall. Dedic. Ja då, de fortsätter att producera. Tittar upp Åström, vem har jag att spela? Och så kommer Gustafsson ut till Radonja. Ja då, fin fint av henne och 2 nya poäng för. Och nu då? Ja, skottfint, här kommer Tjajkevska. Men inga poäng den gången. För Tjajkevska och matchen är över och det blev en ganska ensidig historia det här.